Januari månad, ett nytt år har börjat. Ett helt år med oanvända dagar och nya möjligheter. Välkommen till Barnens katedral i Karlstad och till biskop Sören Dalevis linjetal. Han riktar sig idag till alla medarbetare i Svenska kyrkan i Karlstad stift. Och han kommer att prata om Svenska kyrkans framtid och möjligheter. Annie heter jag. Än en gång, varmt välkommen. Vi ska börja med en andakt. Varsågod, Janne. Jag läser ur Saltaren, psalm 65, verserna 9-14. De som bor vid jordens ändar står häpna inför dina mäktiga gärningar. Öster och väster fyller du med jubel. Du tar dig an jorden och ger den regn. Du gör den bördig och rik. Guds flod är full av vatten. Du får säden att växa. Du sörjer för jorden. Du vattnar åkerns fåror och jämnar ut dess tiltor. Med regnskurar gör du jorden mjuk. Du välsignar det som växer. Du kröner året med goda gåvor, och där du går fram gror feta skördar. Ödemarkens beten frodas. Höjderna klär sig i jubel. Ängarna smyckas av fårjordar, och dalarna höljer sig i säd. Allt är jubel och sång. Under 10 tisdagar i sträck så tävlade vi i elljusspåret hemma i Björneborg. Det var ofta kallt och rikligt med snö. Så ser det inte ut idag i Björneborg. I normalfallet finns det nämligen inte längre någon snö där. Som en logisk konsekvens av det här så är skidklubben nedlagd. Att det skulle finnas snö 10 veckor i sträck, som det var när jag tävlade i slutet av 1970-talet och början på 1980-talet, det är idag en ofattbar tanke. Insikten är att vi inte kan producera snö, inte framtvinga snö, inte ens planera för snö. Om vi tar snö i handen så smälter den bort mellan fingrarna. Om vi tar hem den så flyter den bort. Om vi lägger den i frysen förstörs den och upphör att vara snö. Sant. Vi kan under mycket speciella omständigheter skapa konstsnö med snökanoner. Men det är bara på enstaka platser med mycket speciella förutsättningar. Normal regeln lyder: vi kan inte framtvinga snö. Och på så sätt så avspeglar vårt förhållande till snö vår relation till världen i ett litet nötskal. Det som verkligen spelar någon roll. Liv och verklig erfarenhet. Ja, det uppstår i mötet med det vi själva inte kan bestämma om eller förfoga över. Det handlar om förhållandet mellan vad som ligger i vår hand och vad som är utom räckhåll för oss. Och vad vi som mänskligt har lärt oss under det senaste årtiondet, det är att det är betydligt mindre än vad vi trodde som ligger inom vårt räckhåll att påverka. Regnar det inte, så regnar det inte. Snöar det inte, så snöar det inte. Regnar det som 17, så regnar det som 17. Som mänsklighet har vi bara att gilla läget. Den tyske sociologen Hartmut Rosa, han har påpekat att den västerländska kulturen har präglats av 2 drivkrafter. Den första är rädsla. Rosa beskriver det som att vi står i en nedåtgående rulltrappa där vi hela tiden måste hålla igång tillväxtstegringen. Om vi stannar upp minsta lilla den här rulltrappan så förlorar vi direkt terräng mot en omvärld som vi hela tiden konkurrerar med. Och det finns inga platåer där vi kan gå av den här rulltrappan, stanna upp. Det finns ingen möjlighet att säga
nu, för det var nog. Den andra drivkraften och den första är rädsla. Så säger Hartmut Rosa att vi måste också ha en positiv drivkraft. Och den andra drivkraften i vår kultur, det är löftet om en ökad räckvidd i världen. Citat, livet blir bättre om vi bara får mer värld inom räckhåll. Slutcitat. Och det är därför pengar blir så viktiga i vår kultur. Är jag riktigt rik så kan jag till och med resa ut i rymden och bli rymdturist. Är jag någorlunda rik så kan jag resa till Thailand. Har jag dåligt med pengar så kan jag åtminstone ta en båttur eller en bilresa till Björneborg. Det viktiga är att göra världen nåbar. Och de här två drivkrafterna, rädsla att härka efter och strävan efter att göra världen nåbar, det är enligt Rosa anledningen till den ekologiska katastrof som vi anar runt hörnet. Och det är här som Bibelns perspektiv och den text som Janne läste här för oss precis om skapelsen blir så viktigt. För världen är inte vår. Den är Guds. Det är Gud som ger oss regn, inte vi själva. Allt vi har vi Gud att tacka för. Du tar dig an jorden och ger den regn. Du gör den bördig och rik. Du får säden att växa. För att säga det med saltartexten som vi precis hörde. Ja, vi är enligt skapelseberättelsen satta att vårda skapelsen. Inte missbruka den, inte skövla den. Vi är satta att förvalta jorden som Guds ställföreträdare. Den bibliska insikten är helt enkelt att jorden är Guds. Och vi kan inte göra så mycket åt det. Ja, inte ens producera snö. Vi ber. Gud, du som har skapat världen. Vi tackar dig för arbete och vila. För dag och natt. För människor och djur. Och för allt det sköna i din värld. Gud, idag ber vi speciellt och tackar dig för Karlstad stift. Och för människorna som är satta att tjäna här i Värmland och Dalsland. Främst tackar vi dig för din största gåva, Jesus Kristus, som omsluter allt med välsignelse. Din är äran i evighet. Amen. Först så vill jag säga så himla roligt att få tala till er. Även om det hade varit rejält mycket roligare att kunna ses på riktigt på en och samma plats. Oavsett så är det viktigt att träffas så här, även om det sker via en skärm. Att vi får möjlighet att höja blicken för en gångs skull. Att för ett ögonblick inte prata corona, inte prata administration, inte prata organisation, utan att få fokusera på vår kyrkas uppdrag. Och jag hoppas att det jag kommer att tala om under de här kommande 40 minuterna kommer att väcka känslor och tankar hos dig och hos er. Och att ni kommer att kunna använda er och fortsätta samtala kring det som jag tar upp i olika sammanhang framöver. Jag kommer i det här talet att ta min utgångspunkt i berättelsen om David och Goliat. Och det är ofta det här vi tänker på där du ser framför dig nu när vi hör den berättelsen. För vi alla har hört berättelsen om David och Goliat. Men ur ett ledarskapsperspektiv är det inte berättelsen om hur David hugger huvudet av Goliat som är den spännande berättelsen. För som du kanske vet så är det så att i Gamla testamentet så är det inte tydligt egentligen var en text börjar eller slutar. Och jag menar att det är det som händer strax innan som är det viktiga i texten och som borde ingå i den indelningen. Och jag läser ifrån första Samuelsboken 17:38-40, precis innan berättelsen om David och Goliat. Jag citerar. Så klädde han, kung Saul, David i sina egna kläder och satte på honom en hjälm av brons och ett harnesk. Sedan spände David fast svärdet utanpå kläderna och försökte gå i rustningen. Det hade han aldrig tidigare prövat. Nej, med allt det här kan jag inte gå, sa han till Saul. Jag har aldrig gjort det förr. Och så lade han av sig rustningen. Han tog sin käpp, valde ut 5 släta stenar i bäcken och stoppade i sin herdeväska sin ränsel. Hur hade kampen mellan David och Goliat slutat om David hade mött jätten med kung Sauls rustning?
Ja, det kan man fundera på. Förmodligen inte så bra. Men David tar inte på sig en rustning som inte passar. Han går istället till det som är hemma för honom. Och på så sätt så vågar han lita på att Gud kan använda honom. Att litenhet kan besegra styrka och storhet. Som kyrka, med ibland ett litet halvtaskigt självförtroende, så kommer vi ganska ofta lätt in i bilden av att ett framgångsrikt ledarskap i samhället saknar misslyckanden och tillkortakommanden. Att framgångsrika ledare saknar svaghet. Det är ju den bild som Jesus av världen just nu. Det är bara det att den bilden inte är sann. Det stämmer inte. Så är det inte. Det som ingenting var utvalde Gud, som det står i 1 Korintierbrevet 1:28. Det som ingenting var utvalde Gud. För som det var med David, så är det med ledarskap och i vårt uppdrag generellt. Det handlar om att identifiera sina styrkor och sedan använda sig av dem. Det handlar vidare om att identifiera sina svagheter och sedan se till att vi som medarbetare kompletterar varann. Men ledarskap handlar också om att lära sig. David blev efterhand riktigt duktig på att slåss även med svärd och rustning. Och framförallt, tänker jag, kan vi lära det här av berättelsen. Att i striden akta oss för att ta på sig en rustning som passar någon annan, men som inte passar oss. Ta inte på dig en rustning som passar någon annan. Hur storslagen, hur imponerande den än må se ut. Var dig själv. Lita på att Gud kan använda dig ändå, trots dina svagheter och tillkortakommanden. Minns det som ingenting var, utvalde Gud. Lärdom vi mer kan ta till oss, såväl som individer som kyrka, det är att se till de styrkor Gud har gett oss och använda oss av dem på ett smart sätt. Precis så som David gjorde i mötet med Goliat. Att identifiera och ta på sig den rustning som passar oss och sedan gå ut och bli framgångsrika i striden. Många av er har i olika sammanhang hört mig tala om 7 promille, 7% och 70%. I Karlstad stift så är nämligen 70% kyrkotillhöriga. Och det är ju en stor siffra. Men hur ska man förhålla sig till alla dessa medlemmar? Vad är det att vara folkkyrka för dem? Och det är i det sammanhanget jag brukar tala om kyrkan som 7 promille, 7% och 70%. De 7 promillerna, det är vi som är anställda och förtroendevalda. Vi som man lite skämtsamt skulle kunna kalla för de närmast sörjande. Det är vi som på ett alldeles särskilt sätt har satts att vara ansvariga för kyrkan. De 7%, det är den stora grupp som är aktivt involverade i Svenska kyrkan och i vår verksamhet. Man sjunger kanske i kör, man går kanske i gudstjänst, man går på öppen förskola och så vidare. Man känner aktivt med och för kyrkan. Men de som jag vill fokusera på här och just nu, det är de som jag tycker att vår kyrka ägnar alldeles för liten uppmärksamhet, nämligen de 70%. För det är ju nämligen så att utan de här 70% så funnits inte Svenska kyrkan så som vi känner henne. Det är de 70% som gör det möjligt för oss att vara närvarande över hela landet på det sätt som Svenska kyrkan faktiskt fortfarande är. Posten, ja, de drog för länge sedan. Banken drog för några år sedan. Närbutiken har i normalfallet just lagt ner. Men kyrkan, Svenska kyrkan, är kvar. Kyrkan är närvarande och rikstäckande. Tacka de 70% för det. Och vi som tillhör de 7 promillerna, vi kan dessutom tacka de 70% för våra löner och ersättningar. Och de här 70%, de känner fortfarande en tillhörighet till Svenska kyrkan. De 70%, de uppskattar att vi har några av världens vackraste kyrkogårdar. De uppskattar att vi herbergerar det kristna kulturarvet, det svenska kulturarvet. Och de tycker kristen tro är viktigt. Den tillhörigheten ska vi ta på allvar och den ska vi göra någonting av. Den tillhörigheten ska vi visa respekt. Många av er har också hört mig prata i en annan liknelse, en annan bild.
Nämligen att kristendomen är en cylinder. Och här har jag en cylinder, tror eller ej. Att kristendomen är en cylinder och inte en cirkel. Där blir en cirkel. En cylinder kan se ut så här, men tittar vi på den från sidan eller uppifrån, då blir den som en cirkel istället. Och min poäng med den här bilden är att kristendomen är en cylinder och inte en cirkel. Vad menar jag med det då? Jo, många i vårt samhälle, och ibland även vi själva, menar jag har missförstått vad kristen tro handlar om. Och man har velat försnäva oss och stoppa in oss i ett litet fack. Precis som den här cylindern. Kristendomen har hela den här bredden och är allt det här. Men en del, och ibland i värsta fall även vi själva, vill försnäva oss och göra oss till en liten cirkel. Kristen tro är så mycket mer än en liten cirkel. Kristendomen är en cylinder. Man har missförstått vad kristen tro är. De ser inte kristendomens bredd och betydelse för vårt samhälle. De ser bara den snäva cirkeln, den snäva förståelsen av tron. Men inte den betydligt större cylindern. Jag kommer tillbaka till den här bilden lite senare. Och många av er har också hört mig prata om en tredje bild som jag ofta återkommer till. Och det är lämna, bevara, erövra. Och det är en bild som består av två papper lagda över varann. Och det jag tänker att det under pappret, det är det vi gör idag. Medan det övre, det är år 2030. Det stora fältet i mitten, det är det av vår verksamhet som vi ska bevara. Och det som är det högra fältet, erövra, ja, det är de områden som vår kyrka behöver bli bättre på och just erövra. Det kan också vara områden som vi behöver utveckla och satsa mer tid och resurser på. Vi behöver kanske bli bättre på att samverka med skolorna i vårt närområde. Vi borde förmodligen accentuera dopet och dopundervisning tydligare. Vi borde kanske utveckla ungdomsdiakonin med tanke på hur barn och ungdomar mår i vår församling. Vi behöver kanske göra mer för de ensamma människorna i vår församling. Och så vidare. Fältet lämna, det är allt det vi har gjort tidigare, men som vi kanske inte behöver göra längre på samma sätt. För att på så sätt få tid och resurser till erövra. Verksamheter som har haft sin storhetstid, men som nu för en allt mer tynande tillvaro. Eller lokaler som nästan aldrig används. Min erfarenhet är att vi som kyrka ofta har lätt att se och identifiera de områden vi vill bevara. Med lite tankeverksamhet och lite tankemöda kan vi även identifiera det som vi borde erövra för att vara relevanta som kyrka år 2030. Men lämna, ja, lämna, det har vi svårt för i vår kyrka. Någonstans inom oss så tror jag att vi egentligen vet vad vi borde lämna. Men vi lämnar inte eftersom det blir jobbigt. För att vi möts av motstånd när vi lämnar något. Medan erövra befinner sig ett helt annat härad. Och jag vill nu använda mig av de här tre modellerna. 7 promille, 7%, 70%. Cylindern och cirkeln. Och lämna, bevara, erövra. Och utveckla dem ett steg vidare. I form av en stor utmaning som jag ser i vår tid. Och det är en utmaning som jag tänker att vi ska möta på samma sätt som David mötte Goliat. Nämligen från det kreativa, djärva och oväntade hållet. Och den utmaningen handlar om att kommunicera kristen tro i vår tid. Att kommunicera kristen tro i vår tid. För någonting har hänt med förståelsen av kristen tro och av kyrkan i det svenska samhället. För en tid sedan så talade jag med forskaren och författaren David Turfjell och hans bok Granskogsfolk, som inom parentes vann Albert Bonniers stora populärvetenskapliga pris härom sistens. Och vi talade om vikten av att möta den andliga längtan som vi faktiskt ser i Sverige idag. Och i samtalet med David Turfjell så tog vi upp boken Småskolans kristendomsundervisning från 1956 och hur den beskrev kristen tro. Den beskrev den i 12 olika kapitel. Och det första kapitlet, det var naturen omkring oss. Det andra kapitlet, det var trygghet.
Det tredje kapitlet var aftonbön. Det fjärde kapitlet, det var hjälpsamhet. Det femte kapitlet, att dela med sig. Det sjätte, att vara aktsam om det som lever. Det sjunde, kamratskap. Det åttonde, vördnad för gamla. Det nionde, tacksamhet. Det tionde, att tänka på andra. Det elfte, söndag. Och det tolfte, gudstjänst. Att vara kristen används med andra ord. För jag tycker det här är en fantastisk beskrivning av kristen tro. Den är klockren. Men att vara kristen används med andra ord i den här läroboken i betydelsen av att vara en hedlig, schysst och rättskaffens människa. Det handlar om att vara en rejäl människa, för att använda ett begrepp som min morfar, som jobbade på Björneborgs järnverk hela sitt liv, ofta använde. Att vara rejäl. Man ser, skulle jag vilja säga, i den här läroboken, kristendomen just som den cylinder den är. Man försöker inte smalna in den och göra den till en liten cirkel, utan man ser cylindern. Så ser det inte ut direkt i läroböckerna i skolan idag. Och jag kan säga det utifrån att jag varit skolforskare själv och tittat på religionskunskapsämnet. För det går faktiskt att kontrastera den här bilden ganska väl mot den bild som nyare forskning och forskningsrön visar på. Forskare som Carina Holmqvist Lid och Karin Kittelman Flensner, de har visat att detta att vara kristen och religiös idag i klassrummet ofta står för inskränkthet i skolans religionsundervisning. Häxbränningar, inkvisition, abortmotstånd, vetenskapsfientlighet, homofobi, korståg. Ja, det nämns ofta när man pratar om religion och kristendom. Att vara kristen eller religiös i klassrummet är idag ofta synonymt med att vara lite konstig. Enbart punkten 3 och punkten 12 i den här uppräkningen vi såg, alltså aftonbön och gudstjänst från läroboken från 1956, skulle idag kvala in i beskrivningen av kristendomen. De andra punkterna handlar om att vara en bra människa, men inte nödvändigtvis om att vara kristen. Här kommer min huvudpoint. Frågan om förståelsen av kristendomen i Sverige är en ödesfråga. Och då måste man ställa sig frågan, vad är det som har hänt under de dryga 60 år som har gått sedan den här boken Småskolans kristendomsundervisning kom ut? Och idag, har kristendomen plötsligt förvandlats? Nej, det tror inte jag. Vad som har hänt är att förståelsen av kristen tro har snävats in. Och det på ett sätt som påminner om hur vi använder begreppet djur. Låt mig få utveckla den tanken. Det knepiga med begreppet djur, det är ju, som filosofen Derrida har påpekat, att det samlar en mängd ytterst olika varelser, allt ifrån maneter till elefanter, till ett enda tankekluster som sedan kontrasteras mot begreppet människa. Djur, begreppet djur, är med andra ord, enligt Derrida, ett begrepp som används för att säga någonting om människan. Det är ett kontrastbegrepp. Ett kontrastbegrepp för att hjälpa människan att få syn på och definiera sig själv. Och begreppet religion, menar jag, används ofta enligt samma logik. Det används som ett kontrastbegrepp för att avgränsa oss från dem. Oss, den upplysta sekulära människan, och dem, den oupplysta, lite småkorkade människan. Än en gång, kristendomen är en cylinder och inte en cirkel. Och jag menar att vi alltså inte ska låta oss decimeras, inte låta andra måla in oss i ett hörn, inte lämna tolkningsföreträde till dem som vill göra oss till en cirkel. Vi ska vara stolta över allt det goda som kyrkan, folkkyrkan, gör i Karlstad stift.
allt det vi har gjort och allt det vi gör i det svenska samhället. Vår diakoni, vår undervisning, vår gudstjänst, vår mission, våra kyrkogårdar och kyrkor. Och att de sköts väl, det är avgörande för det svenska samhället. Låt mig få ge en annan bild, en annan ingång av vad det här handlar om. För några år sedan så gick jag med min dotter Hanna på hockey. Hon var ungefär 10 år och det är hon på den här bilden. Och det var första gången vi skulle gå på hockey. Hon hade aldrig varit på hockey tidigare. Här håller hon vår hund Svante i armen, ska jag säga. Vi hade precis fått honom när han var valp. Det är oktober för 9 år sedan, lite drygt. Och därför så fick jag ju förklara allting för Hanna när jag gick på hockey första gången. Det är 2 mål på planen. Det är 2 lag med 5 utespelare i varje lag. Och det gäller att få in pucken på andra sidan. Och han där med randig tröja, han är domare. Och vi håller på laget med gröna tröjor. Det här är för övrigt en bild ifrån när Färjestad mötte Brynäs. Det gjorde de för övrigt igår och slog Brynäs med 2-1. Vad som hände var att Hanna fick ta del av en tradition. Och att jag också försökte göra henne delaktig av den. Hon fick ta del av en tradition, men jag försökte också göra henne delaktig i den. Pedagogen Jerome Brunner, han konstaterade redan på 1950-talet att detta att ta del av en tradition inte bara handlar om att lära sig en mängd fakta utantill, utan om att lära sig hur saker och ting hänger ihop. Det som band samman ett ämne var det Brunner kallade för basic ideas, som det gällde att få grepp om för att förstå ett kunskapsområde. Ungefär som när jag gick med Hanna på hockey. Det handlar om att få grepp om ett områdes tankesätt, dess språk, dess berättelser, dess symboler, dess liturgier, dess stämningar, dess sånger, för att kunna vara med i matchen. Erfarenhet och kunskap hör ihop. Och jag tänker att för vår del så handlar det om att ge de grundläggande berättelserna, psalmerna och bönerna vidare. Det handlar om också att nå ut med den kristna berättelsen till det uppväxande släktet, men också till deras föräldrar. För låt oss säga att jag istället för reglerna i hockey hade berättat för Hanna om hockeyhuliganer, om AIKs hejaklack, om ekonomiska oegentligheter, om problemen med hjärnskador i hockeyn, om våldtäktsanklagelser mot enskilda spelare. Hade hon då velat gå på en hockeymatch? Och jag tänker att det är ytterst det här att ge en bra och rimlig bild av kristen tro, att visa på cylindern och inte på cirkeln, som är det som Svenska kyrkans stora program om lärande och undervisning handlar om. Och som vi jobbar väldigt mycket med i Svenska kyrkan just nu. Senast så kom ju biskopsbrevet om lärande och undervisning och lär dem, som jag hoppas att ni har tagit del av. Att ta tillbaka bilden av oss själva. Att visa på cylindern. Det menar jag är en kyrkans ödesfråga. Och det handlar ytterst om dopundervisning. Och det säger jag inte därför att temat var dopet i gudstjänsten i söndags. Utan jag säger det därför att det är en kyrkans ödesfråga. Och det var detta jag hade med mig när jag för ungefär ett drygt år sedan lät barnens bästa bibel bli mitt herdabrev. Då anade vi inte att boken skulle bli en sån försäljningsframgång eller att den skulle översättas och ges ut i andra länder. Men jag tänker är att framgången med barnens bästa bibel visar att det faktiskt finns ett genuint intresse för vårt budskap, för våra berättelser, för våra sånger, för våra böner. Att det finns ett riktigt genuint intresse från föräldrar, skola och samhälle. Föräldrarna, skolan och samhället vill se cylindern, inte cirkeln, så att säga. Och i linje med detta så kommer Västern och Teater att släppa en filminspelning av Barnens bästa bibel, påskberättelsen i den, såväl gamla som nya testamentets påskberättelse, tänkt att kunna streamas för skolor, församlingar, även i hemmet, för den intresserade allmänheten. Och filmen släpps nu i mars. Och kommer vara fritt tillgänglig för alla.
För Karlstad stift kommer fortsätta ta ledartröjan när det gäller lärande och undervisning. Och när jag ändå nämner det så kan jag säga att Kyrkans Tidning har ju precis lanserat en svensk kyrklig klassiker som är ett sätt att uppmuntra människor att läsa Bibeln, att be och att gå i gudstjänst. Och vi kommer i Karlstad stift på olika sätt att uppmuntra att göra en kyrklig klassiker under 2022 och 2023. Så håll ögonen öppna, mer information kommer om det. I förlängningen av allt det som jag pratat om här nu så ligger förstås förståelsen av vad kyrkan är och vilka den är till för. Och vi kommer tillbaka till bilden av 7 promille, 7% och 70%. Och jag menar att vår utmaning som kyrka är att våga vara relevanta för de 70%. Hur svarar vi mot vårt samhälles utmaningar? Hur kommunicerar vi med folket i folkkyrkan? Det finns en sak som jag alltid säger när jag har präst- och diakonvigning. Och nu citerar jag direkt ur den predikan. När man vigs och välkomnas till Karlstad stift så välkomnas man till ett stift som på många sätt är präglat av en folkkyrkoteologi. För lite drygt 100 år sedan i sitt herdabrev till Västerås stift definierade Einar Billing folkkyrkans uppgift så här. Folkkyrkans uppgift är att bringa evangelium om den Guds frid som övergår allt förstånd till oroliga och osaliga människosjälar. Det är inte en av kyrkans uppgifter, det är det hela. Det är det som är vårt uppdrag. Det är precis det uppdraget vi har idag och det var precis det uppdraget som Jesus tog på sig för 2000 år sedan. Det handlar om liv. Det handlar om tröst. Det handlar om glädjebudskap. Det handlar om fest. Det handlar om att lyfta människor i en tid som verkar bli allt mer galen för varje år som går. I en tid när många, även i vissa kyrkliga sammanhang, inte längre vill förkunna glädjebudskap, utan hellre vill förkunna hån, lögner, medvetna feltolkningar och nidvisor. I en sån tid så handlar evangeliet om att möta människor och förkunna nåd. Förkunna frid. Slut på citatet från predikan. Risken vi som kyrka står inför är att vi primärt är till för oss själva. De 7 promillerna, eller i bästa fall åtminstone de 7%. Att det som utmärker oss blir en sorts lat dästhet, där vi är oss själva nog. Jesus säger i evangelien att vi ska leva i världen, men inte av världen. Men ibland, när det är som värst, så lever vi av världen, men inte i den. Det nästa som bör understrykas det är vikten av att vi som kyrka analyserar läget. Hur ser vår Goliat ut? Vad är det vi slåss emot? Och sen vara kreativ och våga tänka annorlunda, precis som David gjorde. Identifiera våra styrkor och sen använda dem på bästa sätt. I boken Granskogsfolk, som bygger på intervjuer med vanliga sekulära svenskar, så försöker David Thurfjell förstå det han kallar för sekulariserade svenskars existentiella djuperfarenheter. En representant för denna grupp det är Peter, som Thurfjell intervjuar. Det visar sig att Peter har erfarenheten av att det finns någonting vid sidan om. Och att Peter för en dialog med någonting. Ofta sker det när Peter är i skogen. Men Peter har mycket svårt att sätta ord på vad det är han talar med. Den religiositet som utmärks genom sin ordlöshet. Thurfjell konstaterar: jag vill lyfta fram denna ordlöshet för precis som alla tystnader kan den missförstås. Den kan tolkas som ointresse eller likgiltighet. Men så är det inte, enligt Thurfjell. Tvärtom ser intervjuerna vid handen att upplevelserna faktiskt är djupt meningsfulla och viktiga för intervjupersonerna. Och Thurfjell konstaterar: det är en gammal sanning att det som berör människor som allra mest ofta förblir outsagt. Vår utmaning, kyrkans utmaning,
det är att ge sådana som Peter ett språk för sitt liv. Precis som småskolans lärobok från 1956 gjorde. Det handlar om att göra den teologiska reflektionen. Det handlar om att vi lever i fördjupning och bön. Att vi lever nära Kristus, vända mot världen. Kristendomen är viktig för vårt samhälles fortlevnad och framtid. Många av de institutioner som har byggt det svenska samhället under lång tid kommer från kyrkan. Skolan kommer därifrån, sjukhusen kommer därifrån, socialtjänsten och så vidare. Hos kyrkan, och nästan bara hos oss, finns dessutom de platser där många människor kan få ett symboliskt språk för de erfarenheter som David Thurfjell pratar om. Vi har byggnader, vi har kyrkogårdar som på många sätt ger rum för svenskarnas existentiella erfarenheter. Må vara ordlöst. Och som många dessutom söker sig till även när det inte pågår verksamhet där. En jätteintressant tysk studie som jag läste för en tid sedan. Hade man kollat hur många som gick i kyrkan när det inte var gudstjänst. Kyrkor som var öppna och som man gick in när det inte var gudstjänst. Och sen hade man jämfört siffrorna mellan år 1970 och år 2010. Och det visade sig att det var en tredubbling av antalet personer som gick i kyrkan när det inte var gudstjänst. Folk som går in och tänder ett ljus eller sätter sig i en kyrkbänk bara tänker till och ber. Det här känner vi ju igen allihopa, men det är intressant att notera den här ökningen. Och det här vet ju ni som jobbar som kyrkvaktmästare och jobbar på kyrkogårdar att så här är det. Och därför så är det viktigt att vi tar oss själva på allvar och inte skäms över vårt arv. Att vi visar på cylindern. Avslutningsvis. Karlstad stift firar 375 år i år och 250 år. Det var nämligen 375 år sedan, den 27 juli år 1647, som drottning Kristina skrev det brev som förkunnade att Karlstad stift skulle vara ett eget stift med Karlstad som stiftsstad. Innan det så styrdes vårt stift faktiskt från Mariestad. Samtidigt så var det så år 1647 att det fanns en tydlig hierarki kvar där det nya stiftet, som kom att kallas för Karlstad stift, inte på alla plan var likställt med de gamla stiften. Detta åtgärdades år 1772, för 250 år sedan, när Karlstad stift blev ett stift likställt med andra stift. Och därför firar vi såväl 375 år som 250 år som eget stift i år. Och det där kommer på olika sätt att märkas. Jag tänker att det som har gjort att vi har stått här som ett eget stift i alla de här åren, det är såklart att vi har varit relevanta. Att vi förmått förvalta det kristna arv som vi har fått från tidigare generationer. Och det leder mig fram till tre reflektioner. För det första, jag skulle vilja säga att vi som kyrka i Karlstad stift på många sätt har smärsläge. Intresset för andliga frågor har aldrig varit så stort som det är nu. Och öppenheten är idag större än på mycket länge. Folk räknar med kyrkan. Folk hoppas på kyrkan. Vi har med andra ord goda möjligheter att vara relevanta för vår tid. För det andra, vi måste, om vi vill ta vara på det här smärsläget, fokusera på centrum i vår tro. Jesus Kristus. Det må vara hur kittlande som helst att samtala om organisation, administration eller någon aktuell politisk kyrklig innefråga som möjligtvis är viktig och intressant för de 7 promillerna eller kanske rent av för de 7%. Men det är vår tro och vår tro i handling som gör oss intressanta i samhället och som kommer att avgöra vår framtid. Framförallt i en värld som har förlorat tron på sig själv ska vi kommunicera var vi finner hopp. I en tid som har förlorat tron på sig själv ska vi formulera var vi finner hopp. Och för det tredje, djärvhet och mod och nytänkande måste utmärka oss om vi ska erövra framtiden. Vi måste våga göra fel. Det får inte bli så att den som vill minst vinner. Vi behöver den djärvhet, den mod och det nytänkande
som utmärkte David i hans möte med Goliat. Och jag vill avsluta det här talet som det började, nämligen med att vi läser ur Psaltaren i Bibeln. Och Annie ska läsa den saltarsalm som vi läste i kyrkan i söndags och som just handlar om David och Goliat. Du talade en gång i en syn. Du sa till dina trogna: jag kröner en hjälte. Jag upphöjer en yngling ur folket. Jag har funnit David, min tjänare, och smort honom med min heliga olja. Min hand ska vara hans fasta stöd. Min arm ska ge honom styrka. Ingen fiende ska överrumpla honom. Ingen våldsman ska kuva honom. Jag ska krossa alla fiender i hans väg och slå ner dem som hatar honom. Min trofasthet och nåd ska följa honom. I mitt namn vinner han seger. Jag ska lägga havet under hans hand, floderna under hans välde. Han ska säga: du är min fader, min Gud och min räddande klippa. Han ska vara min förstfödde, den högste bland jordens kungar. För evigt ska jag visa honom nåd. Mitt förbund med honom ska stå fast. Det är en text som handlar om en nådefull Gud som står vid vår sida. En nådefull Gud som tar sig an jorden och ger den snö. Amen.